Såda, då sätter vi igång med den här matchen. Och ser hur vi kan få den att... Ja, jag vet inte vad fan jag höll på att säga där, men... Vet du någonsin? Nej, jag improviserar mig genom livet. Nästa fråga. Varför säljer man korvar i 10 pack och bröd i 8 pack? Därför att folk är idioter. Men jag har också undrat över den saken. Vi började med väldigt lite poäng och det är absolut mitt fel. Det känns som att vi borde börjat med lite fler poäng. Men bara kanske. Det är inte så att det är världens största problem. Eller jo, det är det, för vi har verkligen väldigt lite enheter här, men vi köper det. Marines make do. Sen vet inte jag hur man säger det på franska, men... Jag tror att man säger det på det brittiska. Aga do, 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 aga, aga, aga do. Det är jätteroligt om man är uppvuxen i Storbritannien. Jag är dessvärre inte uppvuxen i Storbritannien. Det är en gammal brittisk sommarplåga som folk älskar att hata. Det är klart att de älskar att hata den. Jag älskar att hata den redan. Cancel Chrono, för nu har jag gjort ett fullständigt... Har jag gjort ett misstag? Nej, jag har inte... Eller har jag? Jag vet inte om jag har gjort ett misstag, okej? Okay? Jag behöver... Nej, jag hade inte gjort ett misstag. Jag var bara lite för ung och förvirrad över mina command vehicles. Det är i alla fall så vi säger här i Wonsan Harbor. Eller som vi säger på svenska. Yes, men då har vi... Då tror jag att vi har det vi behöver. Jag har ingen aning om vad ni säger, men det låter som ni har koll på. Koll på läget. Alltså fransmännen var... Jag vet inte om de har valt futuristiska helikoptrar för fransmännen eller om fransmännen helt enkelt var futuristiska redan på 80- och 90-talet. Men deras helikoptrar är jävligt coola. Är inte det här spelet franskt? Jo, det är det. Det skulle i och för sig förklara varför det finns en jävla massa... lite coolare enheter om vi säger så. Va? Skulle det finnas developer appeal i datorspel? Å andra sidan, om det nu finns det så har de i alla fall gjort ett rätt bra jobb med att inte vara uppenbart biased. Därför att fransmännen har ett intressant deck. Men det är inte världens mest obalanserade deck. Men nej. Utan det är ett glass cannon deck. Det är väl ändå rätt så vanligt. Man gör sig själv inte starkt, men man gör liksom, därför att det brukar vara rätt uppenbart. Du har inte spelat IL-2 1946, eller hur? Okej, har ni valt Nej. Rysk utvecklare. De har gjort alla ryska flygplan bättre. Ja. Oh! Du plockade med såna! Vad trevligt! Bra val! Jag tycker om kustrobotar. Det finns bara ett problem med dina kustrobotar just nu. Kustrobotar... Ja. Desto mindre vi säger om vad som händer med dina kustrobotar, desto bättre. Men vad fan?
Hur kan du kryssa förbi allt upp? Jag vet inte, men jag har släppt ammunition till den där nu i alla fall så. Flygande skydd, flygande skydd, flygande skydd. Alltså för i helvete fransmän, kan ni sluta missa MiG-23? Det här var så frustrerande, det var robot efter robot efter robot. Missar. Har du satt oss på low income? Nej, vi har high income, men vi började på... eller för sig, det kan vara så att jag råkade sätta oss på normal income. Vi har inte, nej jag tror vi har high income. Jag tror också att vi har high income, det är bara det att vi började med så lite. Och vad man börjar med spelar också in i det hela. Å andra sidan, det kan bli en rätt ovanlig match för en gångs skull om inte annat. Just nu är det hela rätt balanserat oss emellan så. Jag tyckte mig se någonting. Undrar vad det var för någonting. It's armor strong and tanks are placing fire. He will defend our glorious motherland. Oh, he will he? But when we're called to war, comrade Stalin. Jag ser en helikopter. I en rosa helikopter. Nej. Vabbar du? Okej, on y va vite qu'on peut. C'est pas ma guerre. Tout le monde se barre, personne se barre. Okej, det är bara att erkänna. Jag gick rakt in i den där. Vilket det känns som jag inte borde ha gjort. Men whatever. Vi har våra metoder för att hantera det. Och där har vi Motostrelskis dessutom. Fan alltså, det är verkligen nära eld från båda sidor här alltså. Jag känner att jag inte riktigt har kontroll över striderna i centrum här. Framförallt inte eftersom här nu slog ut mitt befälsfordon. Så där, då tror jag att vi har någorlunda hanterat situationen. Harpon-stridsvagnar. Inte det bästa, inte det sämsta. Mycket robotar i alla fall. Ja. Som sagt, de är lite av lite glass cannons, men... De har bara 75mm kanoner, nämligen så. Det hade varit lite trevligt om jag hade kunnat få in träff på den där, men... Vi ska bientôt!
Men jag vill inte att du ska fulta skjuta mina stackars sukojer. Vad säger du om att jag beskjuter dina nyinkomna förstärkningar då? Får jag göra det då? Nej, men det är inte så mycket jag kan göra. Någonting framåt, Leif Pagrotsky. Varför Leif Pagrotsky för? För att det låter som de säger det. Fast jag vet att de säger Pagnosti, som betyder alla. Fan, jag tror att du precis fick in lite otrevligheter på mitt artiller eller på mitt infanteri där. Vi får se. Jag kan också ha kallat in helt fel enheter för att hantera. Fan också! Privet kamera till Jurskin! Och Robot 70 hänger ut. Så han åt i ryggen med. Okej, on y va aussi vite qu'on peut. Aj, det där kommer göra ont. Alltså marinkårsförband borde egentligen kanske inte vara det det man skickar in mot marinkårsförband. Jag har verkligen inga bra stridsvagnar i det här däcket. Rätt sagt, det är i alla fall min officiella ursäkt. Säger vi. Dö för Frankrike, utbölingar! Vad kallade du oss? Jag sa inte till er, jag sa till Främlingslegionen. Leave him alone! I'm sorry, I can't let you do that. I mean, Crusader fullständigt vägrar sticka därifrån också, det hjälper ju. Nej då. Det var kanske inte helt enligt plan, men... Men man kan inte få allt. Nej, det kan man faktiskt inte. Ah, ja, mina vabs kan i alla fall plocka BMPs, vilket alltid är något. Ja, jag var förvånad. Kan dina afghanistanska sluta ställa till med problem för mig? Afghansy är en skillnad. Mm.
Å andra sidan, jag vet hur man hanterar den sortens problem i alla fall. Oh, jippie. Vad trevligt. Har du glömt vad det är som finns där? Ja. Mål bekämpat. Alltså, det fanns ju en anledning till att man inte valde det där planet. Vad sköt jag precis sönder? Var det någonting viktigt? Nej. Bara ett befälsfordon eller? Ja. Han skjuter på mig. Jag är inte säker på att jag tycker om det. Men... Sarbro får tyvärr lära sig att leva med det. Jag tror jag förlorade ett flygplan, men jag är inte helt säker. Därför att det var ett så dåligt flygplan. Korrigera delta och ge eld. Under tiden har jag helt negligerat den andra av mina stridspositioner, verkar det som. Inte det mest optimala man kan göra i min nuvarande situation faktiskt. Fan också, han hade tydligen någonting där. Vi får se vad det var för någonting. Träff i mål. Nu känner jag mig lite tryggare. Hårda strider rasar. Hej! Jag tyckte inte riktigt det var, ska vi säga, rättvist.
med att du hade den där T-80 där, så jag tyckte det var bäst att vi sköt den. Förståeligt, du är en sån sorts sköta. Aj. Hans Kampfenwagens var smått otrevliga. Det är T-55. Kampfenwagens. Så. Anfallsriktning delta. Jag får den här lilla känslan av dina T-55 eller T-72 att du inte riktigt gillar att jag har din hamn. Nej, jag kan inte göra så mycket. Säga vad man vill, men finns någonting marinsoldater kan göra väl så är det hålla hamnar. Hans små helikoptrar kom inte riktigt i tid för att vara användbara. Men de fick i alla fall lite lön för mödan när ditt artilleri fick mitt fordon. Han har lärt sig, han skickar VDB genom skogen. Det var bara det att där finns mina eldunderstödsfordon också. Och givetvis har jag, håller det jag hade tänkt att skicka den vägen på och få slut på i princip allt. Som du ska då. Han fick iväg robotarna i alla fall och full pott för besväret. Ärade fransmän. Kära örebroare. Ja, det har ju inte riktigt med örebroare att göra, men... Nej, men Knögen var på fest och sa fel en gång och det kommer han aldrig glömma så länge. Nej! Jag tror till och med att nästa kung, om vi nu får en kung efter Victoria, kommer få höra den historien. Kära örebroare. Och det är liksom, hur fan kan man ens ha fel om staden, man? Alltså, de här eldunderstödsfordonen var läskigt effektiva. Ja. Jag förstår inte varför de... det här är liksom enheten de lade till för att någonting i däcket skulle vara läskigt effektivt och obalanserat. Så valde de att lägga till ett litet snabbt, fruktansvärt litet stridsfordon. Lite bombvad här. Jag är i alla fall glad över att han lyckades återställa sina kommunikationer så fort. Jag såg vad som stod skrivet på väggen.
frågan. Träff i mål. Snappar. Det verkar ju tappt honom. Det är synd att jag inte sett hans egna små slagstyrkor faktiskt. Det hade varit en intressant konfrontation. Vi vabbar. Skjut inte de där, de har ju resurser åt det. Ah, för sent nu. En sak jag faktiskt gillar med Steel Division som kommer ut någon gång i maj, det är att det kommer finnas en spaningsplan då också, och hela konceptet med frontlinjer istället för att ta sektorer på det här viset. Jag gillar idén att all mark är bra mark. Det är häftigt. Jag vet inte riktigt vad det var som hände där, men jag klagar inte. Artilleri! Skjut på fiendens artilleri! Eller dö! Ja, dö kommer du nog göra i alla fall, men... Det brukar ske krig. Förr eller senare, någon del. Någon dag är det alltid. Alltså mina attendards och deras robotar är läskigt effektiva faktiskt. Jag brukar inte gilla den sortens robotar därför att jag tycker inte de motiverar kostnaden. Men i det här fallet har de faktiskt gjort det rätt väl. Det är alltid något. Vad gör din MiG-23? Aha! Den hittar på ohyss. Tror att den kan plocka ett spaningsplan eller två. Fox 2. Och missar givetvis. Wow. Vadå wow? Är du Neo? Wow. Fan också. Sjörövare! Här kommer Piratpartiet! Och där går Piratpartiet som ur ett Jag bara undrar om jag behöver ladda om mina fartyg, men så är inte riktigt fallet. Mina fartyg har inte riktigt slösat bort så mycket ammunition som jag hade hoppats.
det bör kanske nämnas att ingen av oss ligger ens i närheten av att segla poängmässigt. Tekniskt sett leder du fortfarande i poäng. Mm, men det var en taktisk grej. Jag börjar... Du börjar, här börjar bli orolig. Mm. Ja. Jag måste mixa upp mina strategier lite. Det kan bli så ibland. Fan, jag fick inte helikopter. Jag trodde verkligen att jag gjorde det. Så då skickade jag givetvis hem det jävla jaktplanet också. Fan! Jävla massa legionärer som skjuter raketer rakt in i en helikopter. Fick jag ditt befälsfordon där, eller? Ja, in genom en skog som de inte borde kunna sätta den i. Jag tror att de skickade den mot helikoptern, alltså. För jag fick iväg raketen mot en landad helikopter. Nu tror jag att du bara försöker distrahera mig så att jag inte ska upptäcka när du kommer med din elaka lilla jak. Mot angrepp som jag har lärt mig att förutspå till ett T vid det här laget. Varför är det ett vinnande koncept? Ja, men precis. Det är faktiskt lite så. Det är inte som att jag måste som att jag måste slå upp eller behöver bara hindra att göra något vettigt. Ja, men precis. Dessutom, JAK 38 är jävligt billig som flygplan. Så. Ja, men kostar verkligen ingenting, Jeppe. Det är verkligen definitionen av flygplansfan. Det finns ju för sig värre definitioner. Nordkorea har några av dem. Kina också. Det finns ju raketplan som kan skada typ såhär unarmored combat vehicles. Fan. Åh, mindre fan. Mina legionärer hade tydligen mer koll på läget än vad jag trodde. Så. Åh, din stackars Su-25 har verkligen otur. Ja. Mål hittat. Bekämpa. Omedelbart. Jag undrar vad ditt befäl tänkte när han såg 40 fransmän rusandes mot honom. Okej, där har vi, på tal om 40 fransmän så har vi någonting jag kanske borde ta itu med här. Jag hade tydligen kallat in ett plan utan att inse att jag hade gjort det. Och nu när jag behöver det så finns det väl tillgängligt. Sådant uppskattar jag. Eller säkert, det skulle finnas väl tillgängligt om det bara kunde lyda mina order. Så, nu lyder du mina order, vilket gör mig glad och lycklig i själen. Verkligen inte. Hur det kommer sig att i striden 40 man mot 40 man i samma stationer. Det där eldöverfallet på den där BMP som var inte att leka med, alltså.
Det började så bra för dig dessutom. Ja, men jag glider utav... Ja, det enda jag kunde göra mot din lilla random helikopter slog ut med hela ditt kustförsvar. Ja. Precis, och sen så kunde inte jag göra någonting och sen var den planken förlorad. Åh, jag tyckte om den där Jak 38. Jag vet inte om du förväntade dig eller förutspådde vad jag skulle göra, men den var välplacerad. Mycket välplacerad. Jag har lärt mig att de är så billiga så jag kan lika gärna bränna positionen du antagligen kommer flytta dem till också. Ja. Och i det här fallet så gjorde det att jag hade precis skickat dem till ett ställe. Ah, you get the point. Sen är i och för sig frågan varför jag har låtit dig komma undan med det så länge också. Men å andra sidan, jag har några enheter som opererar framför stridslinjen så. Har lite med det att göra också. Fan ta att jag inte har den senare versionen av F8 Crusader. Den version som fransmännen byggde som har en radarstyrd och två IR-robotar. Nu får jag bara den som har bara IR-robotarna. Ah. Vad synd. Sorry, not sorry. Jag anade att du hade en liknande inställning till hela grejen. C'est parti les filles, en formation. On en revient toujours au fantassin et son fusil. Ah, han har baserat pansarvärnsenheter till försvar för sin lilla bas. Fool me once, shame on me. Jag kan inte riktigt klandra dig. Men de här enheterna är riktigt nice. Framförallt med tanke på deras topphastighet. Men pansarvärnsenheterna och T-72 i försvarsställning var lite väl mycket för dem faktiskt. På tal om absolut ingenting så börjar jag få lite väl slut på infanteri. Jag lider också med dig faktiskt. Framförallt så har jag insett vad en av de största sakerna som gjorde det. Som gjorde att jag typ förlorade våran original Baltistaden mot ditt infanteri. Alltså jag har ju rätt bra infanteri. Det är bara det att jag har fel sorts sappers. Jag har tagit 85 sappers istället för de gamla med den sämre eldkastaren. För att de nyare har napalmraketer. Och napalmraketer är inget bra. Nej, alltså när det kommer till Zappers så borde man faktiskt... Alltså, jag har också insett att jag är väldigt enkelspårig. Jag har glömt, fram tills nu, i princip glömt bort mitt artilleri. Vilket inte för den sakens skull betyder att jag har glömt bort ditt. Ditt gör sig väl på mitt, tack så mycket. Men det känns konstigt att föra striden så mycket med... infanteri och stridsfordon snarare än stridsvagnar. För även i mitt svenska deck så brukar stridsvagnarna vara en stapel som jag baserar stridsfordonen och infanteriet på. Här har jag varit tvungen att vara betydligt mer aggressiv med mitt infanteri än vad jag är van vid.
far och flyg. The sacrifice will not be in vain. Dessvärre, men mina legionärer är han undan. Förvånade faktiskt. Och din illusion bombade oss fel håll. Man kan leva med det. Nej, det kan du inte, för jag kommer vinna. Framåt för Frankrike och Frankrikes ära. Legionärer, beväpna eder och slå ryssen hårt. Alltså de legionärer som jag smög in genom att få det och tro att jag skickade in ett helikopterförband rakt mot din bas har verkligen betalat av sig vid det här laget. Framförallt eftersom de har så jävla bra antitankvapen. Ja. Och där är striden slut efter 40 minuter. Ja. Det började jävligt bra för dig. Men jag tror egentligen att du borde försökt att kontra landstigningen snarare än att få dit enheter som det bara... Det fanns ingenting. Jag kan inte skada fordon i det här spelet. Båtar. Flyg. Jag tycker att alla stora båtar bara skjuter ner varenda anti-ship-raket som skjuts mot dem. Jag har försökt kontra dem med flygplan, helikoptrar, artillerister, en och en halv kilos bomber i ansiktet. Jag har inte hittat ett enda sätt där man kan slå ut båtar. Fast när det kommer till Marine Deck så har du en fördel och det är att jag har inte så där jättemycket civis. På ett vanligt deck så kanske man väljer alla fartyg. Men inte i ett Marine Deck. I ett Marine Deck vill jag utnyttja vattnet för att landstiga trupp. Så jag hade kanske totalt 6 fartyg. Och för det duger flyg alldeles utmärkt. Då behöver kanske 2 eller 3 flygplan som verkligen spammar. Och sen men de flesta av de flygplanen kan anfalla på ett avstånd som gör att de kommer förbi. Underskatta inte artilleri heller. Framförallt tungt artilleri. Sen så robotar som avlossas från fordon. Och då menar jag inte anti-ship-robotar ur marindäcket, men liksom vanliga jävla konkursrobotar och sådant. De är också rätt effektiva. Framförallt om infanteri skjuter dem. Jag var inte beredd på en landstigning. Nej, det är det få som är på den här kartan har jag märkt. Alltså, jag har testat den taktiken i multiplayer också. Och även om jag har förlorat så är det just så att den där landstigningen är vad folk verkligen inte förväntar sig. Men den är rolig att göra därför att om du vill ha ett tips för hur man kontrar den, då är det att försök ha viss recon där. Om du ser ett landstigningsfordon, göm trupp i skogen. För då kommer de kunna... Om du hade haft 4 stridsvagnar i skogen där, då hade jag antagligen aldrig kunnat ta mig in där. Utan då hade landstigningsfarkosterna skjutit sönder. Alltså en landstigning fungerar inte om den är bestriden, så att säga. Jag hoppades på att du bara... jag räknade inte med att du skulle landstiga. Jag trodde att du planerade att bara sätta båtar och beskjuta allting som rörde sig där. Jag väntade mig inte en landstigning.
Det hade jag nog gjort i normala fall. Men som sagt, jag behövde ju också göra någonting för att dra din uppmärksamhet från striden i stan. För striden i stan höll du på att vinna mer än vad du trodde. Alltså, hade jag haft faktiska setters med eldkastare så att de hade kunnat faktiskt slå ut istället för att bara sätta tre robotar som stannar och sen inte händer något. Mm. Då hade du klarat dig mycket bättre, det håller jag helt med om. Samma sak om du hade fått in några stridsvagnar, napalmstridsvagnar. Det var i alla fall en bra fight. Det är synd att det gick som det gick på slutet för dig, men... Det där bra. Nu ska jag gå och laga lite middag. Du vill för övrigt inte ens se killisten för Lafayette-frigatten. Nej. Den är rätt lång. Ah, ja, tack för god match. Ja.